Kolla in den här couscous-salladen med sotat kyckling. Den har jag gjort på mindre än 15 minuter. Nu ska jag visa en riktig familjefavorit hemma hos oss. Det här är en couscous-sallad med en sotat kyckling. Och mina unga gillar det, vi gillar det. Och det går ju så himla snabbt att göra. Och idag ska jag visa hur man gör det på mindre än 15 minuter. Vi ska direkt börja göra vår dressing, för den behöver stå och dra i några minuter så att den blir riktigt, riktigt god. I min dressing har jag grekisk yoghurt. Jag har lite honung, och honung tillför ju såklart sötma. Sen måste vi ha syra. Syran är i form av både citronzest, alltså skalet. Och har inte ni en sån här zestjärn hemma, så investera i det. Det är himla bra. Vi kör i lite citronsaft, salt och svartpeppar. Blandar runt det här. Och det vi också ska i den här dressingen, det är ju mynta. Och har man sådär späda skälkar på myntan, då kan man ju finhacka det med. Är de grövre och lite sådär hårdare, då får man ju plocka bladen. Yoghurt, mynta och honung är ju världens bästa kompisar. Och tillsammans med citron så är det liksom en sådär universal dressing som man kan ha till mer eller mindre vad som helst. Fräscht, enkelt och riktigt gott. Det här går in i kylen. Under tiden så ska vi koka vår couscous, sota vår kyckling. Och sen är det dags för uppläggning. Dags för vår couscous. Och couscous finns ju i lite olika storlekar. Det är ju besläktat med bulguren som är ännu grövre. Men just couscous finns i sån här fin couscous som ni ser här. Och som finns det i lite större gryn. Vi använder den här jämt hemma. Och det är väldigt enkelt med couscous. Man följer anvisningarna på förpackningen. Men jag gillar ju att smaksätta kokvattnet som couscousen kokar i. För då får man in ännu mer smak i det. Så i den här kastrullen har jag vatten och salt. Jag slänger i hönsbuljong. Och lite gurkmeja. Gurkmejan har jag ju såklart i för att få färg. Och arom. Jag rör om. Så fort den här kycklingfonden har löst sig, om ni nu använder en tärning eller som jag har ju de här geléaktiga varianterna. När det har löst sig, då kan ni stoppa in couscousen. Och det är ju typ nu. Ett tips nu, kör vi det här sådär som en supersnabbt recept. Vi ska vara klara på mindre än 15 minuter. Men har man lite tid, då kan man ju skölja couscousen. Det betyder att man lägger i en bunke med kallt vatten. Och sen låter man den här grumliga vattnet häller man av och så fyller man på med nytt vatten. Det gör ju att man får ännu fluffigare och luftigare couscous. Men nu häller jag i min couscous här. Och så fort det har kokat upp sätter jag på ett lock. Sänker värmen. Och låter den gå en 10 minuter så är det färdigt. Under tiden ska vi sota kycklingen och sen är det dags att lägga upp salladen. Jag har min stekpanna. Jag höjer värmen till max. Det ska vara rykande het panna. Här har jag en kycklingfilé. Den har jag skurit liksom på höjden eller vad man ska säga. Och jag brukar ju kalla det att man gör fjäril av det. Så att man skär den så och sen öppnar den sig. Och så blir det en sån här tunn och fin filé. Och anledningen till att man gör det är att du får ännu mer stekyta. Det betyder mer smak och det går snabbare att göra. Nu har jag en rykande het panna. Jag saltar kycklingen. Nu ska man pensla på lite olja. Jag har en sån här fin pipflaska. Så att jag kör bara lite så här. Pyttelite olja behövs det. Och här ska man inte bli rädd att sänka värmen, utan man vill ha det riktigt, riktigt, riktigt hett så att inte kycklingen börjar koka. Medan ena sidan går klart så saltar jag andra sidan.
ha på pyttelite olja. Couscousen börjar bli klar. Jag har precis vänt min kyckling. Ni ser ju vad fin den är. Jättehärlig yta. Stor yta, vilket betyder att vi får mycket smak. Ni märker att jag inte ens pepprat den. Bara salt. Vår dressing är klar. Och alldeles strax är det dags att lägga upp. Kycklingen är klar. Couscousen är klar. Dressingen är klar. Och det är dags att lägga upp. Och till den här salladen har jag plockat på mig lite härliga tillbehör. Jag har tomater. Jag har russin, jag har pistagenötter, jag har reddisor och jag har lite krasse för att få in det här gröna. Och det här kan man ju ändra lite hur man vill. Har man inte tomater och vill ha gurka så kör man det. Har man inte reddisor eller inte tycker om det, då struntar man i det. Rostade mandlar istället för pistagenötter är helt fantastiskt. Och här kan man ju anpassa beroende på vad man har i skafferiet. Och jag vet att hemma kommer inte ni lägga upp en sallad på en sån här skärbräda. Men jag tänker att jag gör det för det blir snyggt på bild. Och jag börjar med min sås. Den lägger jag här i botten. Sen gör jag så här. Och sen har vi den här couscousen. Och kolla här, vad fluffig och fin den har blivit. Och så doftar det gurkmeja, den fantastiska gula färgen. Jag tar och lägger upp det på min skärbräda. Här sprider man ju ut det liksom lite så här. Cocktailtomater i lite olika färger. Kolla. Några rädisor. Och de här har jag bara tagit och skivat tunt med mandolin. Vi ska ha pistagenötter. Jag kör dem hela, men vill man grovhacka dem så gör man det. Lite russin för att få in suttman. Vi har ju suttman redan i dressingen i form av honung. Men det är ju väldigt gott med lite russin på toppen. Så. Balansera med lite syra. Citronsaft. Och nu skivar jag min kyckling och lägger på. Kolla vad saftig och fin. Då är det klart. Och sist men inte minst, krasse och lite mer mynta. Här plockar jag bara bladen, de yttersta för de är minst och snyggast. Och sen tar jag min krasse från liksom lite hög höjd. Kör man så här. Så lägger de sig precis på rätt ställe. Och där är maten klar och nu är det dags att provsmaka. Bland det bästa jag vet i mitt liv, det är ju att äta faktiskt. Och då är det väl bra att man får äta sådana här trevliga maträtter. Fluffig, smakrik couscous. Saftig kyckling. Crunch från pistage. Sötsyrlig dressing som bara omfamnar och balanserar upp allting. Och just det här receptet och massor med andra recept, det hittar du på viktväktarna.se.